ska jag presentera Beijer Group AB, ett bolag som är grundat 1885, borgar för en viss historia och tryck att förvalta ett ganska tydligt arv. Bolaget omsätter runt 5 miljarder, sysselsätter strax över 600 personer, finns i huvudsak i Sverige och Finland, med verksamhet även i samtliga baltiska länder. Vi har verksamhet i Polen. I Sverige har vi även två dotterbolag, ett Läkers Stålteknik och ett annat joint venture som vi kallar Ambe, där vi tillsammans med ArcelorMittal driver ett bolag i Karlstad. Vi är en oberoende ståldistributör med en stark marknadsposition, bra marknadsandel i Sverige och Finland, välrenommerat varumärke. Tittar man på vår affärsmodell så har vi stora tunga stålverk på den ena sidan som levererar med stora serier, långa ledtider, och på andra sidan har vi våra kunder som förväntar sig en skräddarsydd leverans av ett antal olika materialslag på väldigt korta ledtider. Ofta är det så att lägger man beställningen innan klockan 12 så lämnar materialet vår anläggning eller våra anläggningar samma dag och kommer till kunden dagen efter. Delar upp vår försäljning i tre olika ben. Dels så har vi det här i mitten som är vår lagerförsäljning. Vi har material på lager som vi förser våra kunder med, korta leveranstider som sagt. I tillägg till det så har vi en vad vi kallar serviceförsäljning. Då gör vi någon form av anpassning av materialet. Det kan vara att vi kapar en stång i två delar. Det kan vara att vi blästrar och målar en balk och gör det liksom, får det på den nivån som kunden behöver det här materialet. Kan likna det vid en byggmaterialhandel där man kan få sina plankor sågade i en viss storlek. Och det här är också ett bra hållbarhetsargument. Istället för att en kund ska köpa för mycket material som han inte kan optimera på rätt sätt, så kan vi optimera hundratals kunders material och på det sättet få en mycket, mycket bättre utnyttjande av materialet och därmed en bättre hållbarhet i hela affären och materialutnyttjandet. Det andra, eller det tredje benet vi har, det är vad vi kallar direktförsäljning, och där kan man se oss som kundens outsourcade inköpskanal eller inköpskompetens. De har ett behov, ofta i större serier, kan vara ett projekt där vi med våra kontaktvägar och vi med relation med stålverk både i Europa men även runt om i övriga världen syr ihop en affär som passar just den enskilde kunden. Detta är en annan bild som egentligen säger samma sak. Det finns en uppsjö av leverantörer, vi säger mer än 500, och det stämmer säkert. Ledtiderna är långa, vi pratar om 1 till 2 månader, i vissa fall kan det vara 3 till 4 månader. Vi pratar om att för att köpa det här materialet måste du köpa det i ganska stora serier. Det är standardiserade produkter. På andra sidan har vi har mer än 6000 kunder. Snittkunden handlar för 500-700 000 om året. Korta ledtider. Vi har våra standardiserade produkter, men vi kan även då gå in och göra en vidareförädling för att anpassa oss till varje enskild kunds önskemål. Lite tillbakablick och vi hoppar till 2021, så var det ett väldigt, väldigt bra år för Beijer Group. Höga materialpriser hjälper oss att göra det bästa resultatet någonsin. Vi avslutar ett projekt vi påbörjade året innan, där vi bestämde oss för att centralisera lager- och produktionsverksamheten i Baltikum. Det vi även då gjorde var att vi har slått ihop samtliga tre bolag till ett. Vi slutförde stängningen av vår enhet i Malmö och nu servar vi hela Sverige från vår enhet uppe i Norrköping. Vi lanserade en ny e-handelsportal där vi ökar försäljningen för varje dag som går, och i branschen en unik lösning där kunden kan få ett pris på produktionsservice direkt, vilket ingen av våra konkurrenter kan erbjuda. En annan kul grej vi gjorde var att vi skrev en avsiktsförklaring med H2 Green Steel angående samarbete och distribution av fossilfritt stål.
Och där är vi som enda distributör i Norden som har slutit den här typen av avtal. Annars har de ju slutit avtal med större biltillverkare, vitvarutillverkare, byggmaterialtillverkare. Men som ståldistributör är vi ensamma i Norden. Och där ser vi redan nu ringar på vattnet där medelstora kunder inte lyckas få till ett sånt här avtal, utan då ökar vi istället på vårt avtal och så knyter vi upp den kunden redan nu. Det vi säger när det gäller den här typen av stål, så de stora tunga förbrukarna, de har kraft och möjlighet att driva igenom och sluta den här typen av avtal själv. Vi säger att vi ska hjälpa små och medelstora kunder att köpa så hållbart stål som möjligt. Annars så väldigt mycket av det vi håller på med, det handlar om beroende på vilket bolag vi är, gräva där vi står eller kratta varsamt. Och fokus i allt det här, det handlar om säljkultur, kundupplevelse och digitalisering. Och anledningen till att vi säger säljkultur och kundupplevelse, det är att köpa och sälja stål, lagerlägga, det är ganska lätt att kopiera. Men en kultur där vi hjälper våra kunder bedömer vi vara mycket, mycket svårare att kopiera och bedömer vi ger en mycket, mycket längre, alltså mer hållbarhet i hela vår affär. Historisk utveckling från 2003 och framåt. Fram till och med finanskrisen 2008 så var det ganska lätt att sälja stål. Det var rätt så höga marginaler. Sen så fallerade allting i samband med finanskrisen och det blev aldrig riktigt på samma sätt igen. Man skulle kunna jämföra det med flygindustrin. Det har aldrig varit ett problem med efterfrågan, men priserna har med transparens och konkurrens pressats ner hela tiden. Och på samma sätt var det i stålmarknaden. Det blev en större transparens, det blev mer import från Asien. Så det gick ganska knackigt ett par år. Och vi har ju de sista åren ägnat oss åt att omstrukturera, göra ganska stora omstruktureringsprojekt. Vi har stängt våra bolag i Tjeckien och Slovakien. Vi har stängt ett bolag i Sverige. Vi har stängt vårt lager i Malmö. Så jag tycker att hoppar vi till 2020 så tycker jag att vi visar var bottennivån i vårt bolag ligger när försäljningen viker fullständigt, vilket den gjorde i samband med pandemin. Och sen så 2021, jag ska inte säga att det är toppnivån för att det går ganska bra nu också. Men där visar vi var potentialen i bolaget ligger när vi har medvind. Lite kort om kvartal 1 så har vi en nettoomsättning som ökar med 68%. Rörelseresultatet ökar till 184 miljoner, vilket ska jämföras med 86 miljoner föregående år. Kassaflödet, ett bra kassaflöde, 108 miljoner jämfört med 60. Och det vi också gör under första kvartalet är att vi tecknat avtal om inköpsförvärv av Hercules armeringsfabrik som vi förvärvar av NCC. Och det tillträdde vi nu den första eller andra maj. Så att, vilket vi ser fram emot med tillförsikt. I den affären så sluter vi även ett samarbetsavtal med NCC om att leverera armering till dem under ett antal år. Kort om 2022. Vi har höga materialpriser som steg kraftigt i samband med Putins invasion av Ukraina. Kanske inte så mycket på grund av fundamentala orsaker utan mer på grund av en nervositet. Vi bedömer att efterfrågan under kommande kvartal kommer att ligga i paritet med föregående år. Tittar man på lite längre sikt så återuppbyggnaden i Ukraina generellt sett god upp efterfrågan. Ökade försvarsanslag som ett exempel. Och den här omställningen till fossilfri stålproduktion anser jag att det borde ligga till grund för att vi ser ganska höga materialpriser även på sikt. Även om det då kan kanske bli något lägre än vad de är nu, men för branschen en hälsosam nivå. Och vi ser, givet allt detta här, så ser vi ju att vi kommer att ha goda anledningar att leverera ett väsentligt bättre kvartal än vad vi gjorde i det första kvartalet.
Det var lite kort om Bay Group. Härligt. Vad spännande. Jag har lite frågor. Och jag tänker att jag bara skjuter om NFT:n helt enkelt, så får du svara på det du är bekväm med. Ja. Jag är ändå lite nyfiken för mig som ändå inte är helt insatt i branschen. Som du säger, otroligt starkt 2021, otroligt starkt Q1. Samtidigt som råvarupriserna har ökat mycket. Och jag förstår ju såklart att det är en viktig komponent i det. Ni har ju redovisat ganska tydligt med lagervinster och sånt, men jag tänker att det kanske har en lite större effekt av det. Jag förstår att det är svårt för dig att uttala det exakt, men jag skulle vilja ha någon slags känsla med hur mycket av det här framgångsåret är bara ökade råvarupriser och hur mycket är de omstruktureringarna som man ändå ser där när ni gick från negativ lönsamhet till positiv lönsamhet? Mm. Det är en fråga som är väldigt, väldigt svår att svara på. Alltså, hur bra är vi egentligen? Därför tar jag gärna 2020 som ett exempel och visar, alltså där var bottennivån. Försäljningen faller med 17%, materialpriserna är på en ganska låg nivå och vi levererar ändå ett hyfsat resultat. Hur bra är vi nu? Jag tror att vi ligger på en nivå där vi levererar enligt våra finansiella mål och det är 5% i vårt underliggande resultat. Jag tror, med de aktiviteterna vi har gjort så tror jag att det är där vi ligger. Går sen försäljningen ner, priserna ner, ja då kommer det bli lite sämre. Har vi sen skjuts på marknaden, höga priser, ja då är det där som vi ser, då är det lite bättre. Just det, såklart. Men jag tycker ändå det är relevant, för om man tänker på era finansiella mål, jag har ändå haft, som du var inne på där, en ganska tung historik och kanske inte riktigt nått upp till dem under de senaste åren, men det känns som att ni har lite stöpt om bolaget. Vad skulle du vilja säga är de viktigaste delarna i den här omstöpningen? Jag tittar på gamla, jag har ju varit i bolaget sedan halvårsskiftet 2016, först som ansvarig för en av våra affärsenheter och sen 2019 som vd och koncernchef. Och tittar jag historiskt så finns det en massa gamla industriplaner eller strategiplaner om hur man ska göra sig och hur man ska göra så. Jag tycker att det vi har gjort och det vi gör, det är lite grann back to basic. Alltså låt oss göra det vi är bra på och låt oss göra det ännu bättre än våra konkurrenter. Jag tror det är en stor anledning till vår framgång. Och sen att vi har helt enkelt städat bort saker som där vi inte har lyckats att få någon lönsamhet och där vi har sett att här kommer vi aldrig få någon lönsamhet oavsett hur vi jobbar. Då har vi skalat bort det och nu är vi liksom en kärna och då får vi fundera på hur vi ska växa den kärnan. Ett sätt att växa den kärnan, det är att göra det vi gör bättre. Då kommer vi plocka av våra konkurrenter. Och så konkurrenter som du nämner, vad skulle du vilja säga är er främsta konkurrent? För vad jag förstår så är ni ändå en ledande oberoende aktören. Är det de som ägs av Stålverk då? Där har vi ett exempel i Sverige där den största spelaren ägs av ett stålverk, SSAB, och det är Tibneon som är konkurrenten. Ja. Jag tror att det är två saker. Där oberoendet är en sak och sen så är det vår historia. Så det spelar egentligen ingen roll att vi är grundade 1885, men vi besitter en väldigt, väldigt stor kompetens om materialet vi säljer, om hur det används och vilka alternativ där finns. Och vi besitter en stor kompetens och ett kontaktnät i Europa och världen med stålverk som ser oss som en viktig partner för att sälja stål på den svenska och finska marknaden i huvudsak. Just det. Jag är också lite intresserad av så här, komponentsbrist, leveranssvårigheter. Varifrån köper ni ett stål och hur ser de utmaningarna ut för er? Alltså stål har ju hittills inte varit någon bristvara. Där är vissa materialslag som har varit där det har blivit brist från tid till annan, framförallt under förra året. Där vi kan drabbas, det är ju kunder som drabbas av att det är konkurrent eller komponentbrist, vilket innebär att deras behov tillfälligt sjunker. De får inte ut sina produkter helt enkelt.
Det är där det skulle drabba oss mest. Just det. Men vart det från kommer, jag ser att ni har ändå byggt upp lite lager här under senaste året, vilket jag tror de flesta investerarna ser som något positivt i dagens marknadsmiljö. Ändå lite som du säger med att inleveranser kan ta 1-2 månader medan utleveranser ska gå på 24 timmar. Hur ser det ut? Alltså lager är ju en viktig del av vår affärsidé. Vi tyckte själv att vårt lager var lite högt. Inte nödvändigtvis i tonnage räknat, men i pengar räknat tyckte vi det var lite högt vid årsskiftet. Men med facit i hand så det lagret vi hade då, det är ju värt avsevärt mycket mer nu. Men det är en balansgång och det är någonting som vi jobbar väldigt, väldigt hårt med, att ha rätt material på vid varje givet tillfälle. Jag tycker vi är jätteduktiga, men naturligtvis så misslyckas vi vid några enstaka tillfällen. Men jag funderar också lite på er baltiska verksamhet. Jag tänker ändå lite kring geopolitisk oro och situationer i Ukraina, Ryssland och så. För det första, så här, har ni någon tydlig exponering med antingen leverantörer eller kunder i Ukraina, Belarus, Ryssland? Och också, hur har er baltiska verksamhet påverkats? Den baltiska verksamheten har inte påverkats överhuvudtaget, det är min bedömning. Där skulle jag säga att där har vi väl kanske stärkt oss lite grann, eftersom att vi har handlat historiskt. Hoppar vi tillbaka till när det här kriget utbryter, så konstaterar vi att vi handlar ungefär 10% av vårt material från Ryssland. Det slutar vi med omgående, men det har vi lyckats ersätta med andra kanaler. Så det är ingen kund som har märkt det. I Baltikum kan jag nu tycka att vi har möjlighet, och att vi även gör stärker vår position, eftersom att vi har möjlighet att få in annat material där det är många av våra konkurrenter på den baltiska marknaden som har haft mycket, mycket större beroende av rysk material. Just det, spännande. Och då är en stor, i grunden svensk spelare, lite mer att lita på än rysk konkurrent. Ja. Och de följer ju samtliga, alltså alla sanktioner som vi följer i Sverige och Europa, det följer man ju i Baltikum också. Just det, intressant. Större ägare och sånt, det är ju ändå lite spännande ägarlista. Vill du säga några korta ord om ägarbilden? Jag är väldigt nöjd med mina ägare. Vi har ju två stora kapitalstarka ägare. Ungefär 25% ägs av Traction. Som i sin tur ägs till 90% av familjen Stillström. Och den andra ägs av ett bolag som heter Svedulf Fastigheter, men det är en privatperson som står bakom det. Så de två kontrollerar ungefär 50% av bolaget. Och det kanske inte är det mest sexiga och attraktiva på aktiemarknaden, men det är väldigt trevligt och enkelt att jobba och göra bolaget bättre. Verkligen. Det är människor och kött och blod som äger är ofta uppskattat på aktiemarknaden. Och dessutom kan vi väl tillägga, bara scrolla lite, men vad var det? Jag tror det var de senaste 30 senaste insidertransaktionerna var väl köp. Också intressant. Det känns som att ni är många i ledningen och kanske bolaget i stor hela som äger aktier. Vad är din bild av det? Det är ingen i bolaget som äger någon större post. Men tar jag för min egen del, så den posten jag äger, det utgör en hyfsad del i min portfölj. Så att, och jag valde ju själv att återinvestera den utdelningen som vi gjorde nu i april. Men det är hyfsat många som har lite små poster. Härligt. Det är härligt att höra. Nästan lite så här avslutande. Vad är din vision för BE? En vision är ganska enkel, eller vision, men vi ska tjäna pengar alltid. Vi ska aldrig gå med förlust, utan oavsett marknadsförutsättningarna så ska vi alltid tjäna pengar. Och sen så säger vi ju att vi ska bli bäst på säljkultur och kundupplevelse. Och gör vi det, så kommer vi även organiskt att växa. Just det. Smidiga leveranser, bra sälj. Ja. Och pengar i kassan. Precis. Det låter väl som en ganska bra summering. Det låter lite tråkigt, men det är så vi jobbar. Men det är väl det som funkar? Absolut.
Ja, härligt. Men Peter, jag tänker att du ska få gå tillbaka till er viktiga verksamhet och så tackar jag så mycket och så tackar vi också lyssnarna. Ja, tack själv.